Jag vill gå och komma in nu. Vadå? Och vi kommer han vill spela. Då kan jag säga, nej, du kan inte spela nu. Men då påstår jag in. Det är sant, då påstår jag in videon. Då ser jag videon om det här. Det kan jag kanske spela in där de hör min röst, men jag tänker när du lyssnar musik, då kan det bli copyright. Så jag tänker, nej. Vad fan vi hör på min ekor? And today I'm gonna blow. Please leave a like and subscribe and also, you can write in the comments what video you want to see. Vad? Ja. Ja. Vad? Vad? Vad?